Så, nu ska jag göra en video och berätta på vad är inte tillåtet att göra på min YouTube-kanal. Alltså, hur ska jag berätta? Jag funderade på, innan jag skulle starta den här videon, berätta vad är inte tillåtet att göra på min kanal. Alltså, vad får inte ni som tittar på mina videos, vad får ni inte göra på min kanal? Jag kan berätta, inga hatkommentarer är tyvärr inte tillåtet att lämna på min kanal. För det som händer om man hatkommenterar, jag döljer de kontorna som hatkommenterar. Och det. Och sen så är det inte okej att skriva en kommentar som inte stämmer heller. Det är absolut inte okej. Och sen så skicka länkar på till snuskiga sidor någonting är inte heller okej att göra på min kanal. Gör saker i kommentarsfältet på min kanal. Man får inte göra precis vad som helst i min kanal. Kanal och det. Och sen så skriver man hatkommentar. Då kommer jag dölja konton som gör det. Bara för det är inte tillåtet att skriva hatkommentarer. Det är aldrig tillåtet mer. Man får inte mobba sig i mina kommentarsfält. Och man får inte vara dum mot andra i kommentarsfältet på mina videos heller. Det är inte heller okej. Om man skriver hatkommentar på någon annan kommentar i någon av mina videos, det är absolut aldrig okej. Okay. Och det som händer med hatkommentarer, jag döljer sådana här kommentarer. Så skriver jag hat, jag döljer för att ogilla mina videor, det är helt annan sak. Och det, ja, så att jag kommer inte på vem, varför man inte mer gör min kanal. Och det, man får inte prata skit om min kanal. Man får inte säga dumma taskiga saker om min kanal. Göra en video. Man får inte göra en video och berätta att min kanal är skit. Det får man verkligen inte göra. För gör man det, det är väldigt oacceptabelt att göra det på det viset. Man får inte göra prata skit om min kanal. För det är olagligt. Man gör inte så. Ja, det var saker man tyvärr inte får göra på min kanal. För man, allt får man inte göra på allt på YouTube. För det är faktiskt inte schysst. Man får inte göra vad som helst. Nej. Ja, men då får jag tacka för er så mycket på den här videon. Så jag gilla och kommentera och prenumerera på min kanal. Det är som sen anser. Och ni som sköter er bra, det är tummen upp. På er som inte sköter er, sköp er. På er som inte sköter sig, sköp er. Och på er som sköter sig, det är tummen upp. Ja, vi ses nästa video. Hej då.